till Alexandras hörna, kvinnor och hälsa. Det är ju programmet som 1,6 miljonklubben sänder en gång i veckan. Där du kan träffa representanter, dels medicinska experter ifrån vår grupp med kvinnor. Och sen så har vi också kulturarbetare. Och dessutom bjuder jag in våra samarbetspartners. Vi samarbetar ju med kvinnor och män för den delen inom området hälsa på många, många sätt. Idag har vi nöjet att få träffa två väldigt spännande kvinnor och det är Hand in Hands generaldirektör Charlotte Boman som sitter bredvid mig. Hej. Och sen är det Parol Sharma. Välkommen Parol. Tackar så mycket. Och du är människorättsjurist. Det stämmer. Ja, då sa jag rätt. Ja. Yeah. Och vi har nu haft nöjet att samarbeta ett tag sedan ett år tillbaka i ett projekt som heter Women's Health Movement in India. Och så det handlar alltså om kvinnors hälsa i Indien. Och självklart så är det så att föreningen 1,6, vi värnar om alla kvinnors hälsa i hela världen. Men i det här fallet så har vi nu specifikt riktat in oss som ni hör på Indien. Det är ju väldigt behjärtansvärt i många länder och i det här fallet så hade vi nöjet att bli kontaktade av er, Charlotte, av Hand in Hand. Som sa att ni ville börja med ett specifikt projekt i Indien som jag tänkte be dig att berätta lite närmare om. Hur är det, eller vad är det som Women's Health Movement in India ska syssla med och åstadkomma? Ja, intressant fråga. Och då är det så här att Hand in Hand jobbar ju framförallt med att hjälpa kvinnor att kunna försörja sig. Att driva en ekonomisk aktivitet och verksamhet så att de kan försörja sig. Mm. Och i och med att en kvinna kan försörja sig så kan man då se till att barnen går i skolan, man köper bättre mat. Man kan gå till doktorn och köpa medicin och så vidare. Mm. Så vi jobbar med att bekämpa fattigdom egentligen. Men nu är det så här att fattigdom i sig har ju väldigt många skepnader. Det är oftast en ond cirkel där hälsa är en väldigt viktig komponent. Mm. Fattiga människor är ofta sjuka och kan inte hantera sin sjukdom. Mm. Ofta beror det här på okunskap, brist på tillgång till läkare, till mediciner, till rent vatten, till sanitet och så vidare. Och med avstamp i den kunskapen och i den struktur vi redan har i Indien så fanns det möjlighet för oss att söka pengar av Postkodlotteriet för ett specialprojekt då som rörde sig inom hälsa och hälsa då framförallt för kvinnor. Så då skickade vi in en projektansökan för det här där då vi kontaktade 1,6 eller 2,6 miljonersklubben för att ha ett kommunikationssamarbete i samband med det här projektet eftersom vi ser att kvinnans situation är ju exponerad egentligen överallt, men på olika sätt. Och det är klart att i Sverige har vi en mycket starkare sits, eftersom vi har en demokratisk stat, vi har utbildningsnivå och så vidare. I Indien är det väldigt, väldigt många kvinnor som är väldigt, väldigt utsatta. Och då såg vi att här fanns det möjlighet att dela på kunskaper, att lära sig hur världen ser ut, att lyfta blicken lite i största allmänhet. Och så tänkte vi också att 1,6 miljonersklubben har ju en jättestor publik i Sverige. Det kan vara intressant att lära sig hur det ser ut i andra delar av Sverige. Ja. Och vilka möjligheter det finns faktiskt också för oss enskilt att agera, att aktivera oss, att kunna bidra för att underlätta för många andra som är utsatta. Så då fick vi ihop den här projektansökan och den går ut på egentligen då att vi ska informera och träna ungefär 25 000 kvinnor i 50 byar i en delstat i Indien som heter Madhya Pradesh. Ja. Det ligger mitt i Indien. Och då vill jag berätta att jag var på väg för ett år sedan tillsammans med dig. Ja. Och tillsammans med tre andra medarbetare från 1,6 också. Ja. Och dessvärre blev jag sjuk så jag kunde inte åka personligen. Men däremot så var det ju tre andra kvinnor som åkte ifrån vår organisation. Och som var där och som gjorde en väldigt, vi har sammanställt en film. Och det har också skrivits i vår medlemstidning om den här resan. Och de berättar ju fortfarande om sina upplevelser som var ju för dem förstås helt otroligt. Både spännande men på samma gång givetvis också väldigt svåra att ta till sig den här kulturkrocken. Ja. För det är ju verkligen förstås, jag menar, det inser man att det skulle vara välja skillnader. Ja. Men att det var så stora skillnader så påtagligt. Ja. Och att se och uppleva det på plats, ja, det ger ju oförglömliga intryck och lämnar spår. Så att
vi är ju väldigt taggade som man säger. Vi tycker det här känns otroligt angeläget och viktigt, det här projektet. Så vi är ju glada att vi bara har kommit halvvägs. Ja. Så vi har i alla fall halva tiden kvar. Ja. Så jag hoppas att jag kommer iväg. Ja, det hoppas jag. Ja, snart. Det är som Alexandra säger, att det är en helt annan sak att läsa om. Man kan inte riktigt ta till sig, man förstår inte. När man kommer ut i de här miljöerna och ser de här individerna. Mm. Och de omständigheter de lever under. Jag ska berätta lite om några händelser som jag tyckte var intressant. Och som beskriver liksom att kunskapsnivån, det är avgrunden. De har ingen information. Och då avbryter jag dig, för nu måste vi släppa in Per-Ol. För att jag skulle gärna vilja att du berättar lite grann. Det är ju så mycket att berätta. Men om indiska kvinnors rättigheter. Mm. Hur ser deras situation ut idag i samhället? Det är en väldigt bred fråga. Ja, jag vet. Försök men, att ta men, den. Absolut. Men om man utgår ifrån det som Charlotte pratade om och Hand in Hands projekt, om man tittar på hälsoaspekter, så precis som Charlotte nämnde, att det går mycket hand i hand, fattigdom och ohälsa. Mm. Men mycket av kvinnors rättigheter kring just rätten till hälsa på alla nivåer är till majoriteten av fall är kopplat till mycket stigma och trauma och tabu. Så det är väldigt mycket kring kvinnors hälsa som inte går att prata om ute på landsbygden. Är det rör sig om graviditet så säger man inte uttryckligen att kvinnan är gravid trots att det syns. Utan man täcker över det med att hon är lite mer i ett tillstånd eller havande eller något sådär, utan man talar inte i klartext. Det i sig gör ju att man inte heller erkänner att hon behöver speciell vård. Och det andra är vid menstruation till exempel. Fortfarande idag ute på indiska landsbygden så får du en liten svart påse om du ska köpa bindor till exempel, som bindorna läggs i. Så, för du får inte visa att du har mens. Det är så tabubelagt. Om man tittar på den indiska rättighetsrörelsen i förhållande till kvinnor så kan jag ju säga att i dagsläget finns det inget land som har så stark rörelse när det gäller kvinnors rättigheter. Mm. Och då är det allt från den parlamentariska rörelsen till den juridiska rörelsen i form av kvinnorättsjurister som finns i Indien som är väldigt starka. Mm. Och även den lite så att säga lagbrytande rörelsen. Ni känner ju till den här Pink Movement till exempel. Mm. Där man faktiskt tar till sig våld för att skipa rättvisa ifrån till männens våld gentemot kvinnor. Mm. Så du har liksom alla nivåer. Det som är bra med den här starka rörelsen på så olika nivåer i Indien, det är att det är väldigt många som tittar på Indien idag. Mm-hmm. Indien är ju världens största, det är ju emerging market, det är en tillväxtmarknad. Så näringslivet tittar. Pakistanska kvinnorörelsen tittar mer än någonsin på den indiska. Mm-hmm. Så att man hämtar väldigt mycket inspiration från det som sker i Indien. Mm-hmm. Så ett sånt här projekt som Hand in Hand har till exempel, det är ett projekt som kommer ge väldigt mycket ringar på vattnet. Det är 2500 kvinnor som ni omfattar. 25 000? 25 000, förlåt mig. 25 000 kvinnor. Som kommer beröras av projektet. Ja, och det är nog jättemånga som kommer så att säga, göra en cut and paste av detta projekt utifrån. Det sker väldigt mycket redan nu ute på landsbygden med indiska initiativ. Men om du ska fråga mig hur det ser ut för kvinnor idag. Ja. Så är tillståndet illa. Mm. Så är det. Mm. Framförallt väl ute på landsbygden, tänker jag mig. Ja, i de mindre samhällena och byarna. Där... Men också, så här är det. Alltså, den ekonomiska tillväxten har inte eliminerat de sociala orättvisorna hos kvinnor. Nej. Du har en medelklass fortfarande i Indien som tar bort flickebarnet redan vid fosterstadiet. Det är så inpräntat djupt i det sociokulturella kontextet att man väljer att ta bort flickebarnet. Och det är inte ute på landsbygden. Det här är bland den indiska medelklassen. Mm. Så då kan man fråga sig, ekonomisk tillväxt och kvinnors rättvisa, går det hand i hand? Inte alltid. Inte alltid. Nej, inte alltid. Du var helt rätt, för jag tycker också att problemen är lite olika på olika nivåer i samhället, beroende på hur fattig man är eller hur mycket tillgång till resurser man har. Mm. Och det är precis som du säger, att medelklassen tar bort kanske kvinnofoster. Det går väl ner något, men det förekommer ju absolut fortfarande. Mm. Det gör man ju inte bland de fattiga landsbygden, för de har inga resurser att göra det. Mm. Utan det blir ju som det blir. Det händer istället då att man faktiskt gör sig av med de här kvinnofoster.
uppfostran på olika sätt, lämnar bort dem och sådär. Behöver inte gå in på något, för det är så tråkigt. Men du har helt rätt att det är en kvinnorörelse, men det som är utmaningen från vår synvinkel tycker jag, det är just att det når ju inte alltid de här fattigaste. Det är ju ofta medelklassen som engagerar sig. De fattigaste som sitter långt ute i byar där det är dålig logistik, det är långt borta, de får ofta inte access till mycket. De kanske går väldigt knapphändigt till skolan, de blir bortgifta när de är unga, de får väldigt liten tillgång till information. Förlåt, hur är lagstiftningen där apropå barnäktenskap? Det är förbjudet med barnäktenskap. Men det hjälper inte. Nej, men det har hjälpt en del. För att domstolarna har verkligen de senaste 5 åren, och det här skriver jag också i min bok, att man ser att rättsväsendet har slagit ner liksom näven ordentligt i många fall som har uppdagats. Där man har kastat in prästen som har stått för ceremonin och sett till att barnen gifter sig. Och också är den första rådgivaren som man vänder sig till när man vill gifta bort sina barn. Mm. Kom ihåg att det är inte bara flickor här, utan det är pojkar också. I ett barnäktenskap så finns det en liten pojke som gifts bort också mot sin vilja. Okay. Så det är också jätteviktigt i den här debatten att komma ihåg att det här är en bred barnrättslig fråga. I jag förstår. Okay. Men jag måste säga att domstolen har varit väldigt skarp de senaste 5 åren i de här frågorna. Ja, men det var ju glädjande. Och då har präster åkt i finkan och familjemedlemmar åkt in i finkan. Mm. Och det är bara, ja, men det låter ju väldigt... Får jag lägga till en sak? Ja, det är till exempel också så att det är faktiskt obligatorisk skolgång i Indien. Mm. Men, ja det är det. Finns det ingen skola så kan man inte gå i den. Nej, och det finns säkert skolor, men ibland kan de vara för långt borta. Det kan vara knöligt att komma dit. Lärarna kanske inte är där. Det finns till exempel ofta inte toaletter, och det innebär då att flickorna, när de börjar få mens, då slutar de gå i skolan för det blir för besvärligt. Så att även om det är helt rätt att det finns lagstiftning, så når den ju inte ända fram alltid. Och det kan man säga på sitt sätt, det är det vakuumet där vi jobbar. Mm. Där rättsväsendet inte orkar ända fram, men det finns ett behov. Mm. Där kommer inte bara vi, men vi i alla fall och andra såna här NGOs in och visar på hur man kan gå tillväga för att överbrygga de här klyftorna som faktiskt finns och som är stora i Indien. Mm. Och man har helt rätt, det finns faktiskt bra lagstiftning i Indien. Och det finns domstolar och allting, men de når ju inte ända fram. De når ju bara en liten bit. Men precis, och en annan aspekt där är att vi pratar om den extrema landsbygden nu. Där rättighetsperspektivet inte når fram. Men det är också människor som inte är indier. Och vad menar jag med det? Det här är inte människor som, de har inte birth certificates. Det finns inga födelsebevis, inga attester, ingenting. Så de är inte ens inräknade i systemet. Det här är individer som inte finns med någonstans. Det här är idelösa. Med kastsystemet då? Nej, de är helt idelösa. De är ju inte bokförda någonstans. Nu pratar vi liksom riktigt en utveckling som har stannat helt. Det är liksom medeltida nyanser i det Charlotte och jag pratar om. Vi pratar om den extrema landsbygden. Och det är där i Madhya Pradesh, alltså under sådana omständigheter eller situationer, ja, som de här kvinnorna, en del av dem, en kanske del av lever. Dem. Inte alla riktigt, men en del absolut en del. Gör det. För jag har ju sett bilder och film ifrån det här projektet, ja, då, ifrån Women's Health Movement in India. Eftersom vi var där och vi har ju informerat och ska så göra, fortsätta att göra och följa projektet. Och då minns jag att ni visar till exempel hur, och tar upp de här väldigt basala frågorna om, du nämnde redan toaletter, att flickor slutar att gå till skolan för det finns inte toaletter. Och då vet jag att till exempel Paula Ternström som var med på resan, Gabriella Svanberg, de nämnde det att de var ju, ja, verkligen inte chockade men snudd på över hur miserabelt det är att det inte finns. Och toaletter, förstås, det förstår man att det inte finns på landsbygden, men dass och så vidare måste ju finnas motsvarande, eller? Nej, ofta finns det inte det i Indien. Just det här, vad ska jag säga, idén om att man ska gå på toaletten, det är en kulturell som man har hållit på så länge med, så att det är faktiskt ganska svårt att lansera det här med toalett. Det är en ganska lång process, för att man tycker att det gör man var man tycker man ska göra. Man går ut i naturen, och kvinnor gör det ofta då bara i gryningen och på kvällen. Därför att man gör inte det på dagen, och det är också naturligtvis en viss risk när man gör det, för man blir utsatt för sexuella närmanden och det finns farliga djur, ormar och sånt. Så att det är absolut en trång sektor, och där är det intressanta med just toaletter och sanitet. Det tycker jag också är att det är
indierna, det kräver ganska mycket, man måste övertyga dem ganska mycket innan de själva förstår att det är en vits med det. Ja. Det är svårt för dem att ta till sig det där att det är bra med en toalett för att du får mycket bättre hygien och det blir, vattnet blir inte förorenat. Det tycker de är lite konstigt. Fast ute på landsbygden, inte indierna i sig. Men det som är viktigt att förstå är också det att det är en prioriteringsfråga också. Ja. Om du kämpar för ditt levebröd på daglig nivå, då kanske inte hygien är det primära i din överlevnadsstrategi. Men å andra sidan, förlåt att jag säger det, men det kan det ju faktiskt vara. Jo, för om hygienen, menar jag, är så farlig, alltså det vill säga du... Ja, förlåt, vi du, förstår ju det, men den som kämpar för att få en del bit om dagen. Men det är ju det som är så viktigt i det här projektet. Och det har jag ju sett då från film och hört berättas när ni var där hur det finns ett spel och där man då ett slags spel som går ut på alltså att vara undervisande och lära kvinnorna. Charlotte, kan du inte berätta lite om det här med tvätta händerna i samband med det här vi talar om sanitet? Absolut, en konkret så man liksom förstår vilka nivåskillnader vi talar om är just det här, till exempel tvätta händerna. Det gör ju vi hela tiden, det får vi lära oss från det vi är små, det är viktigt. Det finns vatten, det finns tvål. För de här kvinnorna man kommer ut, då finns inte det. Utan vad de gör är att de tar lite sand. Det är ofta ganska torra områden. De tar lite sand ibland så där. Och då kan de gå ifrån att mjölka geten. Och så matar de sin lilla bebis med något. Och så går de ut och gör såna här komocker, ni vet, som man eldar med. Så klappar de ihop dem fint och lägger dem på tork. Och så går de in och sen så hackar de lite grönsaker som de har. Och så matar de bebisen igen. Och sen kanske de tar lite sand för de har blivit lite kladdiga. Så då förstår ni ju själva hur hygienen... Alltså bacillerna har ju all möjlighet i världen att sprida sig. Och bebisarna blir sjuka och får ont i magen och kolik och allt vad det är för någonting. Kolik får man väl inte av delus, men massa sjukdomar. Och det här håller de på. Och vad vi bland annat gör konkret i det här projektet är då att vi visar dem nyttan med att tvätta händerna med tvål och vatten. Och då har man ett helt konkret, det tror jag man ser på den här filmen också, tre liksom stationer. Man går ut i byarna och så visar man med tre stationer och med vatten hur man tvättar händerna. Och så ser man på vattnet vad smutsigt det blir. Och förstår ni, det är så fascinerande att se de här kvinnorna som, de har aldrig tänkt tanken ofta. Ser plötsligt, men oj, är det så smutsigt? Och är det viktigt att jag tvättar händerna när jag gjort de här komockerna som jag ska elda med innan jag tar min lilla bebis? Eller laga mat i min fyraåring. Eller laga mat i något annat. Och, alltså de är ju så... De absorberar kunskapen också så fort faktiskt. Och tar till sig det här och blir så glada och tacksamma. Så man känner verkligen att de här insatserna som våra kollegor i Indien gör och personalen gör får sån utväxling. För plötsligt så tvättar de händerna och de börjar tänka på vad de gör sina behov. Och de ser den här kedjan mellan komockan och maten till bebisen och att koka maten och kanske koka vattnet och vara ren om händerna. Och så lär sig också som till exempel då att de ska torka sig på en handduk. Och att till och med försöker få så att varje familjemedlem ska ha ett eget litet handduksliknande sjok att torka sig på så att man inte blandar basiller. Så att med så här enkla medel når man jättestora resultat. Och det tycker jag är imponerande. Hur är det mottaget hittills? Hur tas det emot tycker du? Eller dina medarbetare? Ja, fantastiskt bra. För vad vi gör, det är, vi jobbar ju i typ av självhjälpsgrupper. Så vi går ut i de här lokala miljöerna och rekryterar folk lokalt som pratar lokala språk. Det kan vara lokala dialekter och det är ju huvudsakligen hindi, men det är också andra lokala språk. Så att de kan kommunicera och bo i samhället. För kommunikationer är ofta ett problem i Indien. Och då måste jag ju fråga, är männen inblandade i det här? Kommer männen, deltar männen i det här också? Det gör de i vissa av de här delarna. För vi har mycket sådana här rollspel. Alltså vi har sådana små teaterföreställningar kan man säga i byarna. Just det, du behöver att vi har i där man då alla får komma och så demonstrerar man då till exempel hur man ska tvätta händerna eller andra saker. Och då deltar ju alla. Mm. Och sen har man då olika nivåer så att säga på utbildningen. Så att vi tränar en del kvinnor specifikt då i till exempel också. Hur man, om man är gravid, vad man ska äta och hälsa. Men även män. Och så det är meningen att de här kvinnorna som blir trainers så att säga. De ska träna ytterligare i sin familj och sina släktingar och så vidare. Så det sprider sig ner i alla led. Och
generellt sett så tycker jag nog att det blir väldigt väl mottaget. Mm. Därför jag tror att de känner att de får information, att det bidrar till någonting och att de tycker väl att de får det bättre. De känner sig starkare i sin roll. Mm. Och det befrämjar ju hela familjen och barnen och männen också. Alltså alla män är ju inte dumma. Nej. Det är lite tvekande, säger jag. Det är det väl också. Nej, men vi ser ju exempel i vårt samhälle på hur, jag menar, det beror ju på mannens situation, om nu i de här fattigare byarna eller distrikten. Mm. Jag vet ju inte hur många som är arbetslösa eller inte, men om man nu säger att som det är i vårt samhälle, där vi ju försöker nå kvinnor och gör det också i vissa av våra projekt som påminner lite grann, inte på den nivån, men det handlar ju om hälsa och om att stärka kvinnans ställning och så. Så ser man ju hur mannens attityd inte är så särskilt positiv till det här. Nej. Av den enkla anledningen att då förflyttas ju, förskjuts ju makten. Mm. Så att då ligger inte längre makten hos mannen, eftersom nu är kvinnan den som kanske är mer kunnig och kan lära ut. Och då blir ju mannen lite åsidosatt. Jag bara undrar, är det någon slags, vad ska jag säga, konflikt i det här? Eller? Jag tror att när man tittar på den indiska landsbygden, om jag börjar med den indiska kvinnorörelsen till att börja med, så finns ju en tes som säger att vi måste lära oss i rörelsen att tala till mannen också. Mm. Men ute på landsbygden så är inte kvinnorna vana vid alls att någon adresserar dem ens. Mm. Inte vid sjukdom, inte vid graviditet, inte när du har fått din första mens till exempel. Mm. Så att det här som Charlotte säger, att de är tacksamma, det beror på att de är inte vana vid att någon någonsin adresserar dem. Mm. Inte, de får aldrig frågan om de vill gifta sig. Utan den indiska kvinnan på den extrema landsbygden ska alltid göra som alla andra säger. Mm. Så att, därför är det av oerhört stor vikt att adressera kvinnor som hand i hand gör också. Mm. I det här fallet. Mm. I min erfarenhet, jag jobbar ju väldigt mycket själv på landsbygden. Mm. Så oavsett om vilken delstat det är, så upplever jag för det mesta att när det gäller de basala mänskliga rättigheterna. Mm. Nu kanske jag hårdrar det lite, men det är utifrån från min erfarenhet. När det gäller de basala rättigheterna som rätten till vatten och sanitet, rätten till hälsa, rätten till skolgång, så är inte det här generellt upprörande faktorer för män. Nej. Men när du börjar prata om politisk delaktighet, till exempel att uppmuntra kvinnor att ingå i deras panchayat-system, i deras lokala så att säga, politiska system, då har vi sett både våld och aggression från male community. Mm. Men där drar man en gräns. Generellt, så att säga. Om man tittar från ett landsbygdsperspektiv i alla fall. Mm. Men de är ju tacksamma för de är inte vana vid att någon talar till dem eller adresserar dem överhuvudtaget. Mm. Det är därför jag tycker också att det är så viktigt, för att det är ju också kvinnans möjlighet att kunna göra val så småningom. Dels att man får lite kunskap, för att om man inte har någon information, och vi som är välinformerade och läser tidningarna och alla kan läsa och skriva, då måste man komma ihåg att ute på landsbygden så kanske det är hälften som kan läsa och skriva lite grann. Hälften har kanske aldrig gått något år i skolan, kan lite grann. Och för dem att plötsligt få möjlighet att prata om det som de tycker är viktigt, till exempel varför dör mitt barn och varför har vi inte mat. Att kunna bara prata om det här och upptäcka att det här är mina grannhus och har de samma problem som jag. Hur ska vi kunna göra det här? Och så får man lära sig en massa saker. Mm. Och min hälsa till exempel, att jag ska äta vissa saker. Jag ska just komma in för det. Ja, bra. Äta vissa. Därför att alltså 80% av kvinnorna på landsbygden säger de lider av järnbrist i olika grad. Och har man gått med det, har jag fått lära mig, tillräckligt länge, tillräckligt mycket, så kan man till och med dö av det. Och de här kan ju gå i åratal utan att få någon hjälp. Det är en av de sakerna som vi också adresserar. Och då får man lära sig att man äter till exempel vissa, de här fingerfrukterna till exempel. Och då, bara den kunskapen gör ju att man flyttar fram sina positioner massor med steg. Så det är liksom sammantaget, tycker jag, på något vis. Både den här känslan av att kunna träffa andra i liknande situation och understrukturerade förhållanden, kunna prata om det här och kunna identifiera vad är det som är problemet. Vad tycker vi om det här? Mm. Bara att någon säger, fråga dig, vad tycker du? Och de får vara med och tycka om det här. Och sen får man konkreta saker, som till exempel
tvätta händerna. Som till exempel vikten av det du äter. Som till exempel vikten av att koka maten. Och så vidare. Det är som... Alltså man, det är sån enorm marginalnytta på de här insatserna. För det förändrar det dagliga livet hos de här. Och sen, i förlängningen, så kommer det här som du pratar om. Att de så småningom sen då kanske vi kan hjälpa dem att försörja sig. Och så kan de plötsligt säga, ja men då vill jag vara med och bestämma lite grann här i lokala panchayaten. Och tycka att vår skola är för dåligt utrustad till exempel. Eller det är för långt till skolan. Vi måste, regeringen säger till exempel då att man ska tillhandahålla transporter, men de gör ju inte det. Och är det, säg en mil till skolan, så kommer ju inte ungarna till skolan alltid. Så att det är massa sådana där saker som liksom kommer i hela den här processen. Och då kan man tycka att man önskar att man skulle kunna göra ännu mer, ännu fortare, men man får väl, man får helt enkelt vara glad att man kan ta ett litet steg i taget. Ja, definitivt. Men det gör verkligen nytta. Ja, det gör verkligen. Jag vet, det var lite intressant i den här filmen som vi sammanställde då efter det här besöket, minns du, så frågade ju ni några kvinnor vad är det de önskar sig framförallt. Ja, och berätta vad som hände då. Ja, det var ett, vi var på ett ställe ganska långt bort där Mara, så de önskade sig egentligen två saker och inget av dem låg väl egentligen inom vad vi kan göra. Men det ena var en bro över, det var ganska torrt. Och så är det monsunregn och då kommer det jättemycket vatten. Och då var det en liten vatten, en bäck eller något, som alltid svämmade över. Och då kom de inte över på andra sidan där skolan var. Så det kunde inte barnen gå i skolan på långa perioder när det här var översvämmat. Så de önskade sig en bro. Ja, det var väldigt praktiskt. Det var väldigt praktiskt konkret. Och det andra var att då fanns det en väg som var ganska lång, alltså ett par mil ifrån någon form av centralort där det fanns en förlossningsklinik. Men de kvinnorna som skulle föda barn i den här kliniken, det var för långt att åka. Då var de tvungna att bära de här kvinnorna på en bår över bergen. Och det var då, jag kan inte säga vad det var, säga att det var en halv mil, men det var berg och stenigt. Ja. Och det tyckte de var besvärligt också. Så de önskade sig någon väg till den här förlossningskliniken. Det låg tyvärr utanför vad vi kan bidra med också. Men det är väldigt konkreta, praktiska saker. Har jag drömt det? Men var det inte så att det talades om en ambulans? Ja. Ja, det var den här ambulansen då som ju inte kunde åka över bergen. Nej. Utan var tvungen att åka hela den här omvägen. Ja. Och då tog det för lång tid, alltså det tog några timmar. Ja, var vi ser liknande saker här. Sollefteå, lasarett, menar jag, har lagts ner. Ja. Det finns inte förlossningskliniker i Sverige heller, det är ju ganska skrämmande. Vid samma tillfälle, det var en förlossningsklinik, det var inte just den de ville åka till, men en annan. Och då var det en läkare och en sjuksyster och så var det en massa kvinnor som både hade fött barn och skulle föda barn. Och så frågade vi den här läkaren vad önskade. Han önskade sig en sån här flugfångare till, för det var så mycket flugfångare. Ja, just det. Och då känner så man, precised. Ja. Och då känner man, ja, är det, och då var det liksom en födslobädd som var någon plast och de spolade av med slang och det fanns ju liksom inga faciliteter och ingen air conditioning och så vidare. Och så det enda ville vara någon form av flugfångare, för det tyckte han var ett problem, det var så mycket flugor. Så men det är underbart att man önskar sig något realistiskt som är inom räckhåll och också så viktigt. För det är klart att dessa tusentals flugor. Ja. Men hur kan vi hjälpa till nu enligt dig, Parol? Vad kan vi människor som tittar på det här programmet göra? Ett, och det kanske låter som en klyscha, men att förstå att Indien är ett oerhört komplext land. Mycket av den drabbningen som Charlotte berättade om, som drabbar kvinnor ute på landsbygden, har med väldigt många aspekter att göra. En grundläggande aspekt är ju människosynen och diskrimineringen. Vi har pratat om att skolor ligger på milsvida avstånd. Och faktum är att just den här kategorin av skolor har ingen bra kvalitet. Oftast kommer inte läraren till skolan. Sen vill de inte undervisa smutsiga, fattiga barn heller. Det finns ett kastsystem som är lika starkt som det alltid har varit. Det står oförändrat också i Indien. Så att om vi ska göra något för kvinnors rättigheter med Indien, så tror jag att det är jätteviktigt att ett, förstå komplexiteten i landet. Och å andra sidan, som jag upplever många gånger i svenska sammanhang, inte i det här sammanhanget dock, men i svenska sammanhang, att vi tittar på Indien som något slags ekonomiskt mirakel och tror att det har en direkt effekt på kvinnors rättigheter.
Faktum är att det har haft väldigt liten effekt för kvinnors rättigheter. Och vad gör vi åt det nu? Om ekonomisk tillväxt spräcker inte de sociokulturella problemen som kvinnor utsätts för både på landsbygden och ute i det urbana samhället. Vad är det då vi behöver göra? Jo, då är det just utbilda kvinnorna i det basalaste. Att vi uppmuntrar projekt som rör de basala rättigheterna. Precis som det här projektet som Hand in Hand har. Mm. För nu är det ju verkligen basala rättigheter. Det är back to basics. Mm, ja, igen. Det är ju inget annat det här handlar om. Nej. Det här handlar inte om att få in kvinnor på högutbildning. Utan det här är ju verkligen, och det är nog mer sådana projekt som behövs. Under de senaste 10 åren upplever jag har Indien utsatts för en västerländsk förnekelse. Mm-hmm. Det går bra för Indien nu. Mm-hmm. Det går bra för Indien, men jag får alltid höra, men går det inte bra för Indien nu? Men Indien är väl modernt? Ja, inte det Indien jag ser, inte det Indien Charlotte ser. Mm. Och det Indien är Indien. Man får komma ihåg, Mahatma Gandhi sa det också, att My India is a village. Och det är en sanning. Mm, ja. Indien är en stor by. Mm. Sen det här vi ser med storstäderna och den växande medelklassen. Det kommer inte kvinnorna till godo. Inte ur ett rättighetsperspektiv. Men väldigt marginellt vill jag påstå. Det finns ju naturligtvis några som jobbar på sådana här callcenters och så vidare också, men det är inte många. Ja, de kommer inte från den här, rör ju inte de basala rättigheterna. Och callcenters har ju en ganska hög grad av exploatering också. Absolut. I Indien. Så att jag tror att det är väldigt viktigt att vi försöker nu vrida tillbaka perspektivet till det vi hade från början om Indien. För det är det som stämmer. Det är extremt fattigt. Då är det viktigt att vi informerar. Och sen, vad kan vi rent konkret uppmana våra medlemmar, men alla andra som tittar, att göra för att hjälpa just Women's Health Movement, Charlotte? Då kan man vara så väldigt jättekonkret som man till exempel kan lämna ett bidrag till Hand in Hand, lämpligen, eller möjligen via 1,6 då, som vi kan använda i det här projektet för att stödja fler kvinnor som kan vara med i det här. Och vi behöver ju förstås som alltid mer pengar och mer resurser, för att det är så många vi inte vill nå. Precis som du var inne på, så är det faktiskt så att de allra flesta i Indien lever fortfarande i fattigdom. Mm. Ungefär 50% i alla fall lever under de här $3 per dag och lever mer eller mindre utsatt. Men jag tycker vi ska verkligen uppmana alla som tittar att hjälpa oss och stödja det här projektet som heter Women's Health Movement in India. Mm. Och vi kommer att visa, lägga ut i bild sen så att ni kan se hur du sätter in, var du sätter in din peng, ditt bidrag till det här. Och kom gärna in och titta, dela, berätta för människor att de kan titta på det här inslaget så att fler får ta vara på det och ta det till sig. För att, alla bidrag är välkomna. Det kan vara små eller stora, och ni kan tycka själva att det är så lite. Det är inte lite. Vi är glada för allt engagemang, allt stöd och alla bidrag vi kan få. Så att vi återkommer om i vilken form, så att vi kan se hur mycket just 1,6 och 2,6 kan bidra med. Mm. För bara också chippa in att Hand in Hands uppdrag är oerhört viktigt. Mm. Jag skulle vilja understryka vikten av att förse flickebarn med utbildning också. Konkret går in och tittar på projekt. Hur kan man adoptera en flicka för studier under ett år eller två? Inte riktigt adoptera, så vi kör inte på det systemet. Men vi har utbildningsprojekt där vi stödjer olika typer av skolor. Alltså framförallt barn som har varit berövade sin undervisning. Mm. Som kanske har varit sålda i arbete, som vi ser till att de kommer i olika typer av skolor för att kunna komma tillbaka till vanliga skolsystemet. Mm. Så att vi har absolut projekt också för att hjälpa barn i skolan. Ja, det har vi. Mm. Så det är en fråga jag hade, men om vi hinner med den målsättningen med projektet har vi talat om, men affärsmodellen skulle jag säga, för Hand in Hand. Ja, själva affärsmodellen, det är ju egentligen det här att vi bekämpar fattigdom, och det gör vi genom att bilda de här självhjälpsgrupperna, alltså grupper av kvinnor som ofta är runt 20 personer, där de själva identifierar lite grann vad är mitt största problem för att leva en dräglig tillvaro och hur bara jag kan göra åt den. Och så hjälper vi dem att identifiera det här, hitta former för hur man driver sin egen utveckling, kunna försörja sig, och sen adressera då till exempel hälsa eller skolgång eller vad det är för någonting inom ramen för den här verksamheten. Mycket hjälp till självhjälp, mycket att frigöra individens kraft och vilja, motivation att kunna påverka sin egen vardag. Mm.
Och då behöver man verktyg och de saknar verktyg. Det är det vi försöker ge dem. Mm. Och det som är så fascinerande tycker jag är att det blir så konkret och det ger sån utdelning. Mm. Det behövs inga såna här stora, svulstiga, jätteprojekt. Utan det är precis som du är inne på. Konkreta, så. Ett steg i taget som Maus sa. Ja. Det är stegets riktning som är det viktiga, inte dess längd. Att man matar sig igenom det här. Och får vi hålla på tillräckligt länge med tillräckligt mycket stöd från 1,6 bland annat. Så kommer vi att göra skillnad. Mm. Mm. Jo, men det är ju alltid så. Att det, visst gör vi skillnad. Bara det att projektet finns, det pågår. Det är många som deltar. Jag menar, om vi når 25 000 kvinnor så är det ju förstås en liten droppe i detta enorma folkhav. Men det är ju en början. Ja. Vi måste ju alltid börja någonstans. Och det är så viktigt här, för det är precis som man tycker att det är så överväldigande, det är så stort och det är 1,3 miljarder och inte kan väl jag. Jo, det kan du visst. Det kan visst, absolut. Det kan visst, och det är lika viktigt för varje individ. Det var därför jag tog det här med att fokusera om du inte känner att du kan ta en större roll. Så sponsra en flicka. Ett bidrag är bidrag. Fantastiskt. Allt är välkommet. En aspekt som vi inte har berört som egentligen går in väldigt mycket i ert arbete, det är ju att den indiska flickan överhuvudtaget inte känner till att hon faktiskt äger sin kropp. Mm. Och det budskap måste ju ut mer än någonsin, precis som debatten löper här hemma i Sverige. Men där finns det en väldigt stark rörelse i Indien idag, på alla nivåer. Mm. Men återigen, den rörelsen når inte ner till de här extrema landsbygdsområdena. Så att då får man på med sådana här konkreta insatser. Inte ännu. Det kommer in i de här programmen vi gör. Ja. Det kommer in som en rättighet om man adresserar det, så att säga. Bra. Och det är många indiska projekt också. Vi får inte glömma att det finns en landsbygdsrörelse på mark där också som jobbar väldigt mycket. Men att, och som har det. Men det, när man förklarar det för flickor, att din kropp är din, då blir de nästan till chockade. Ja, förvånade. Och nu mer än någonsin, eller hur, gäller Charlotte och Parol, så behöver vi ju stärka den här rörelsen ännu mer. Ja. Vi tillsammans med många andra där ute, eftersom tyvärr så är det ju så att två av världens stora potentater nu istället för att främja kvinnans position så gör man precis tvärtom. Vilket är otroligt upprörande, inte minst med tanke på det stöd som tidigare har funnits ändå via FN och via stora stater i världen till de här NGOs, dessa ideella organisationer som har stöttat kvinnor på olika sätt med information och utbildning och så, som man nu drar in. Om det på något sätt tangerar, ja, du vet ju det bättre än någon annan förstås. Ja, men det är inte klokt. Det är förfärligt, men i den här förfäran nu så tror jag att varje världsmedborgare måste utvärdera. När det gäller kvinnors och flickors rättigheter, ligger min växel på 3:an så sätter jag in den på 5:an nu. Mm. För det är nu det gäller. Mm. Man får liksom inte förneka att aktivism och sociala rörelser och organisationer som Hand in Hand historiskt har bidragit med enorma förändringar för kvinnors rättigheter. Men man får inte liksom låta sig ned så tro att det går inte att göra någonting. Det gör det. Och nu det mer än någonsin höja rösten och aktivismen. Ja, då kommer på en sak som jag glömde säga som är bra om man känner att man vill lämna ett bidrag, så är det faktiskt jättebra om man till exempel fyller år eller har någon gåva, så kan man ordna små insamlingar istället för att köpa en kristallpyts till som man kanske inte behöver. Just det. Och då ska vi ju tips på skicka vägen, det bara. Direkt till just Women's Health Movement in India. Ja. För det är ju det det handlar om. När vi stöttar konkret just det här projektet. Och dessa så är det jättebra. Så vi kommer att visa det och lägga det i bild efter programmet. Så ni kommer att se hur ni når oss och var man kan gå in med sitt stöd. Sitt lilla bidrag. Och så kommer vi återkomma igen och informera mer om det här projektet med kvinnor och för kvinnor och barn i Indien. I samarbete med Hand in Hand och Parol förstås, som är vår sakkunniga expert just på dessa frågor. Så viktigt. Vi fortsätter att oförtrutet arbeta för kvinnors hälsa. Och det är på många nivåer som alla förstår. Men det är så viktigt och det känns fantastiskt just med det här samarbetet. Så vi är så glada och tacksamma för det. Det är vi också. Vi tycker det är jätteroligt att ha berikat oss mycket. Ja, vad roligt att höra. Så vi fortsätter. Så vi hör av oss. Men tack för idag. Och vi återkommer nästa vecka med ett nytt inslag i Alexanders hörna eller Kvinnor och hälsa. Hej då!
Tack för idag. Tack så mycket. Hej då.